Hej, Roffe Berg här. Jag sitter på Gävle Golfklubb idag, det här är strax före jul och blivit inbjuden att få ställa några frågor och lyssna på klubbchefen Peter Stenberg och ordföranden Janne Tegnér. Ja, Peter, varför sitter vi här? Ja, det här är årets sista klubbinfo som kommer ut och där kommer vi informera om diverse olika saker som vi känner är av intresse för er medlemmar. Nu kommer jag in direkt här. Brukar ni inte skicka ut ett brev? Är det nytt? Vad är det här? Ja, Janne, det är lite nyheter på gång, va? Jajamän, hej på er. Vi tänker prova en sak i år, att gå ut mer och mer digitalt. Dels för att vi blir mer transparenta mot er medlemmar, samt så tycker jag att det här kommer bli mycket roligare. Vi kommer intervjua både stort och smått, olika delar under året. Vi kommer att presentera styrelsemedlemmar, vi kommer att presentera barnpersonal, vi kommer att presentera övrig personal. Och händer någonting under året så kommer vi att ta det digitalt. För vi tror att ni kommer att köra det här digitalt helt enkelt. Istället för rörliga bilder och man får se på plats vad som händer. Vi byter ju nu plattform ifrån och med januari. Hemsidan, den gamla, den läggs ner nu och sen kommer vi att bygga en helt ny plattform med ny hemsida och då ligger det här i tiden. Kommer den att heta likadant? Gavlegolf.com? Ja, det gör den. Ja. Men det kommer få ett nytt utseende och den kommer vara lättare att hitta i och vi kommer att göra den lite trevligare och intressantare. Då kommer vi tror att det här kommer att göra det intressantare att vi har mer rörliga bilder. Mm. Man ser Lasse, vår barnchef, sitta på en maskin och berätta lite grann vad gör man med den här maskinen för att få en mer förståelse för hur jobbar man i klubben med personalen och allting sånt. Va? Det är lite svårt att skriva det. Mm. Intressant. Mycket intressant. Mm. Det blir spännande faktiskt. Mm. Vi har ju gjort lite saker på banan under hösten och kommer att göra lite saker under vintern och under våren. Vi har gjort färdigt bunkrarna som fick sig på skallen ordentligt här under skyfallet. Så gamla banans bunkrar, de har vi återställt och som jag upplever själv förbättra markant. Så att de är klara att ta sig i bruk direkt i vår. Härligt. Hur mycket sand fick ni köpa? Vi har köpt 15 lastbilslass eller långtradarlass. Jag kommer inte ihåg exakt volymen nu, men det är enorma mängder sand som vi har köpt. Förstår det. Så att, men det kommer att märkas på kvaliteten på bunkrarna. Härligt. Vi kommer sen så fort vi hinner i vår gå ner att återställa Avans bunkrar. De kommer att i första skedet återställas som de var och sen kommer vi att titta på en utvecklingsplan för Avans bunkrar. Men det får vi återkomma till när vi har tittat lite närmare på det. Ja. Andra saker som är intressant för nästa, vi kommer att börja dressa fairways. Minst en gång per år alla fairways sanddressas. Så det kommer över tid att göra spelbarheten mycket bättre. Torrare ytor och bättre framförallt under de regniga perioderna. Mm. Sen kommer vi att testa tre griner på gamla banan där vi sandslitsar grinerna. Va? Vad sa du? Jag spelar golf sedan 1965. Det här ordet har jag aldrig hört. Vad sa du? Ja, man säger sandslitsar. Man skär ner sand i grinerna. Man skär alltså slitsar i grinen och fyller på med sand. Det här kommer att göra dem mindre leriga och mera sand i dem gör att de blir torrare och bättre spelbara. Mm. Vi tror att det är en jättebra framkomlig väg för att utveckla grinerna på gamla banan. Det är en ny teknik det här alltså, eller? Jag tror att den är relativt ny, men den är beprövad och testas på klubbar runt omkring så att, med gott resultat. Så att vi ser fram emot det här med spänning. Mm. Vi kommer ju också att börja jobba med främre tis. Vi börjar med Avan, vi har börjat lite smått. Fick ju ta bunkrarna i första hand nu så vi ligger väl lite efter tidsschema där. Men kommer det bli ett tee som är 43, alltså 4300 meter. Och då pratar vi grästee. Riktiga grästee. Med bevattning. Jajamensan. Ja, spännande. Där man kan gå fram då så att man blir äldre så kan man få möjlighet att gå fram och spela kortare bana. Och även knattar som börjar få en lite lättare start på golflivet så att säga. Mm. Så att det är intressanta saker vi har på gång på banan. Mm.
En annan nyhet som kommer direkt nu på nya året, det är ju att det blir inte så kul tycker medlemmarna, men då kommer årsfakturorna för nästa års medlemskap och de kommer alltså skickas ut med mail. Det ligger också lite i den här digitaliseringen vi gör, så att det blir inga pappersfakturor nu utan de kommer på mail. Ja, så ser det ut. Spännande. Ja, vad trevligt att få träffa er. Och jag skulle också vilja önska god jul och sådär till er. Har vi något mer spännande som... Vänta, är det inte någon hall på gång här? Jag har pratat om bygglov och sånt. Janne? Ja, vi hade ett årsmöte här för några veckor sedan. Då kunde jag inte säga så mycket, men jag kan säga mer nu. Vi har fått ett klart förhandsbesked från kommunen. Så att vi kan nu börja och titta ordentligt på en hall. Och, pratar vi en golfhall då? Eller någon kombination med andra, flera idrotter? Eller gym? Vi har olika delar i det här. Dels så har vi ju tittat på ett förslag. Det var ju att vi skulle både ha paddel, gym och golf. Och nu håller vi på att titta på vad finns det för alternativ till det här. Och vi kommer inte att fatta något beslut inom styrelse, utan det kommer vi att göra på ett medlemsmöte när vi kommer så långt och se vad är det som är ekonomiskt svarbart och vad är det egentligen vi vill ha. Tidsplan på detta då? Ja, nu är det ju som det är med de priser som finns när det gäller byggnadsmaterial och allt vad det är och svårt att få fram grejer, så det är svårt att säga det. Jag hade ju en förhoppning, men jag är ju optimist så att vi skulle ha det här klart under 2022, men det är tveksamt. Vi kommer ju kunna börja jobba med det på ett helt annat sätt nu när kommunen har sagt sitt. Och ni som är nyfiken, vad kommer golfanläggningen vara någonstans, så kan man ställa sig på Tiansti och titta snett åt vänster. Så det är där den kommer att vara. Där det gamla, gamla huset stod på den här platsen alltså? Ja, till vänster på hål 10 och på gamla banan uppåt 12-ans 10 i skogen. Uppåt 12-ans 10 på skogen. Ja, där. Där kommer den att... Det är där vi har fått förhandsbeskedet mot alla. Jaha, förlåt. Jag fick för mig att det låg här bakom, nära klubbhuset alltså. Ja. Men en bit bort. En bit bort. Mycket spännande. Så att vi återkommer och nu känns det skönt att nu kan vi liksom löpande informera medlemmar. Det är svårt att sitta och informera om någonting när vi inte ens har haft ett byggnadslov. Men i och med att det är klart nu så... Får vi se var vi hamnar någonstans. Det är mycket diskussion om det här med paddel. Och paddel, den tanke vi hade med den, och nu är det ju ett tag sedan vi pratade paddel faktiskt. Och det var ju att det skulle vara en del i finansieringen för anläggningen. Men det får vi se med tanke på hur det ser ut idag. Så det är ingenting som är fastlagt hur den kommer att se ut än. Men att det kommer att bli en inomhusanläggning som kommer att gynna golfarna, det är så pass mycket kan vi säga. Men hur den kommer att se ut och vilken storlek och så, det återkommer vi till. Ja, jag har inga mer frågor. Skål och god jul, får jag säga det? Ja, jag har bara att säga att jag vill önska alla medlemmar och samarbetspartner en god jul och ett gott nytt år. Mm. Samma här. Och ta det lugnt det här i halkan. Och var rädd om er.